Jag är barnsjuksköterska på Plantia här, men jag har administrativ dag idag och beställer material till avdelningen och sprang och levererade ett litet paket här som kom fel. Det är allt vi använder när vi sticker och lägger om och allt sjukhusmaterial som vi använder dagligen. Så allt från blöjor till stickmaterial. Så försöker jag hålla lite ordning där och beställa saker. Ja. Det är så roligt att jobba med barn i alla åldrar. Från nyfödd till 18. Varierat. Jätteroligt. Det är det roligaste. Jobba med barn. Och man vet aldrig hur dagen ser ut innan man kommer till jobbet. Så det är jättekul. Givande. Tusen tack för det.